Det är en perfekt switch för dig som jobbar med processautomation, industriautomation eller fastighetsautomation. En switch med fiberanslutning med fyra portar och en robust konstruktion. Häng med, ska jag berätta mer. IES-1204FT är en switch med fyra traditionella Ethernet-portar och två stycken fiberportar. De här switcharna de använder man för att bygga ringnätverk. Och i ett ringnätverk med LANtex-switchar så kan data hitta nya vägar om en förbindelse avbryts. Och den här switchen kan användas i nätverk upp till 250 enheter och har en snabb återhämtningstid. Den hittar en ny kommunikationsväg inom 10 millisekunder efter att förbindelsen brutits. Ett sådant här självläkande ringnätverksprotokoll är perfekt till exempel i industrin eller i fastigheter. Den här switchen den konfigureras enkelt med hjälp av webbläsare eller SNMP. Och den har också en möjlighet att övervaka vissa funktioner så att om till exempel en nätverksport blir inaktiv då kan man få ett meddelande via SNMP eller e-post där man kan lägga in upp till fyra stycken e-postadresser. Den kan också larma lokalt. Här på ovansidan så finns det en skruvplint där det finns en reläutgång som då kan användas för att ha en ljus- eller ljudindikering lokalt att någonting inte står rätt till. Den här switchen den har en smart konstruktion. Den är IP30-klassad och den kan då monteras på till exempel din skena eller på en bakplåt eller vägg. Switchen den har dubbel spänningsmatning så att om en spänningsmatning försvinner så går den över till den sekundära spänningsmatningen och då aktiveras även den här larmutgången. Den här switchen är testad enligt en rad olika industriella krav. Den fyller EMI och EMC-krav till exempel. Den är även testad mot stöt, fall, slag, fukt och vibration. Den här switchen den kan också monteras även i ganska tuffa miljöer rent temperaturmässigt. Den klarar ner till minus 40 grader och upp till plus 70 grader. LANtex IES-1204FT är en perfekt switch just när du behöver fyra stycken Ethernet-portar lokalt till exempel en maskin, PLC eller liknande och vill koppla ihop ett nätverk via fiber där du har flera enheter som sitter ihop i ett ringnätverk. Mer information om den här produkten hittar du på vår hemsida www.induo.com och vi svarar gärna på dina frågor via till exempel 08 659 4300. Så slå oss gärna en signal eller titta på vår hemsida. Tack och hej!